går där, ja. Japp. Kör vi igen så in i helvete. Ja. Yeah. Start 120, höger 4 plus 100. Sen har vi höger 3 minus 80. Så har vi krön till vänster 3 minus, vänster 3 minus 30 här. Sen har vi vänster 3 minus igen. Krön till höger 3 minus en. Höger 3 här, 60. Sen har vi höger 4 plus. Till vänster 4 minus över krön 30, så har vi höger 2 över krön 30. Vänster 3 minus till höger 3. Höger 3 minus över krön. Så har vi vänster 2 plus över krön till höger 2. Höger 2, så har vi vänster 4 plus över krön 30. Höger 5 plus till vänster 3 minus över krön, öppnar lite krön 30. Krön i vänster 3 minus över krön här. Så har vi höger 5 plus över krön till höger 3 plus 60, så har vi vänster 4 minus 60, varning, vänster 2 minus halvlång 40, höger 3 plus öppnar över krön, höger 3 plus öppnar över krön här 30, så har vi höger 2 över krön, så har vi höger 4 till varning, vänster 2 över sprätt 30, dubbelvarning, höger 4 över krön, i vänster 3 minus över bro, halt och trångt 50. Så har vi höger 2, 30, håll vänster i höger 6, över krön 60. Höger 2 plus till vänster 4 minus över lyft 30, höger 5 minus 30, vänster 2 till höger 2 plus. Höger 2 plus här, så har vi vänster 3 minus halvlång 60. Sen höger 1 minus i vägskäl, sen höger 1 minus i vägskäl här, så har vi höger 2 direkt. Till vänster 2 halvlång sen. Vänster 2 halvlång här. Öppnar upp krön, lyft i höger 5 minus 40. Så har vi vänster 5 plus över litet krön 30. Höger 5 minus över lyft 30. Yep. Höger 4 lång över krön till vänster 3 halvlång 30. Så har vi höger 4 till varning, vänster 4 minus över krön till höger 2 plus. Lugna lite där. Höger 2 plus här, va? Den kommer där nere. Okej, okay. Höger 2 plus till höger 3 över krön sen. Ja, och sen efter. Sen höger 5 minus nöjper till 4. Till vänster 4 plus, öppna över krön 50. Så har vi vänster 4 till höger 5. Sen har vi höger 4 över krön. Så har vi vänster 3 minus halvlång över krön 50. Sen har vi krön i vänster 4, 40. Sen har vi höger 4 plus över krön, nöjper något 30. Så har vi krön i vänster 3 till höger 3 minus, över krön till vänster 3, sten inom 30, höger 3 minus, höger 3 minus är 30, så har vi höger 2 plus till krön 40, så varning, krön är 40, vänster 2 minus halvlång öppnar till krön 40, så har vi vänster 3 minus över krön till höger 3 minus över krön, höger 3. Till höger, ja. Sen har vi höger 5, 80 över krön, vänster 4 minus, sten innan över lyft, 50. Sen har vi höger 4 plus över sprätt, nöjper 3, halt, 60. Sen har vi vänster 1 i vägskäl, vänster 1 i vägskäl till höger 6 över krön. Höger 6 över krön, till vänster 4 minus, till krön 30, vänster 6 över lyft, 30. Höger 4 plus 80. Yep. Höger 3 öppnar över krön och nöjper något till vänster 3, 30. Öppnar och nöjper, sen är vänster 3, 30. Wow. Så har vi höger 3 minus till vänster 3, 40. Höger 4. Höger 4 här, 50. Så har höger 2 plus den ytan. Höger 3 plus till vänster 3 plus en. Vänster 3 plus här 40, sen har vi varning, vänster 2 minus över krön, sten utom 60. Sen är det varning, vänster 2 till öppen höger 1, sten inom 30. Så har vi höger 2 igen, sten inom.
till vänster 2 plus 1. Jag kommer här. Japp, höger 2, vänster 2 och sen är här. Wow. Så har vi vänster 3, nyper 2 över krön. Och öppnar över krön till höger 4 lång, öppnar till minus över krön. 60. Höger 3, 60. Vad sa du? Här? Okej, okay, ja. Sen är det höger 4 extra lång, 40. Så har vi efter den långa, vänster 2 plus, sten inom, lucka. Till höger 4 plus, 60. Vänster 5 halvlång över krön, 50. Wow. Vänster 3 minus, sten inom. Yep. Så har vi höger 2, sten inom. Till vänster 2 plus, höger 2 plus. Så är vänster 3 halvlång till höger 3 plus halvlång 60. Så har vi vänster 5 plus 40. Så har vi dubbelvarning höger 3 smalt. Till vänster 4 minus halvlång ny på 3 sen. Så har vi höger 4 förbi vägskäl 60 här nere. Ja. Yeah. Har vi höger 4 plus 60 igen. Så har vi vänster 2 plus 80. Ja. Yep. Så har vi, efter detta har vi varning, höger 2 minus, trångt 120. Har vi mål 40, krön asfalt 40, höger 3, 200. Det gick väl också rätt så bra? Ja, det tycker jag. Funkar mycket bättre än jag räknar med nästan. Jag tror Karlströms bak...